Tjena mannen, läget. Välkomna till en ny video. Innan vi rullar igång med videon så vill jag bara påminna er om att använda min supporta creator-kod twitch-kebab. Om ni gör det nu de här dagarna och några dagar framåt så får ni gratis skins med massa hjärtan på som kommer här på bilden. Hur feta som helst. Men i dagens video så kör jag tittargames med en 12-åring, en 11-åring och en 8-åring. De är sjukt grymma och sjukt pratglada. Och de ville jättegärna att jag skulle slänga upp detta klippet på YouTube. Så jag tänker, varför inte? Varför inte göra deras dag lite bättre än vad det redan är? Så gillar ni det jag gör, får ni jättegärna slänga upp en like, en kommentar. Och som sagt, klicka på prenumerationsknappen. Så hörs vi i nästa video. Peace out! Landa någon i Paradise. Hej där! Glöm inte att följa mig på Snapchat och Instagram. Där kommer det oftast upp streamrelaterade grejer, som till exempel när jag går live och lite rent allmänt om streamingen. Men det kommer även upp en del gymbilder och gymvideos och allmänt om träning. Länkar till dem hittar ni i beskrivningen. Vad fan är det? Ja, under oss. Där jag ser honom. Han är vid stängslet. Vet? Ja, oh, där var han! Oh, sorry, det var ni. Får jag lite huntingskott? Är det någon kvar? Får lite... Ja, oh, eller är det northeast? Oh, nice. Jag tar biggen, jag är jättelag. Puss. Yes. Ja. Jag är ditt förstörsta fan, är du det, Bill? Det sätter ut kosin här inne. Ja, jag dricker mina minis. Hallå, vänta det ligger, på... Det ligger en mini här. På... Jag har testat det, Rolex. Det ligger en mini här till någon gång. Jag har cozy, Ska jag lägga allt? Ja, sätt på. Lägg den här. Ja, den försvann. Har någon lite... Dubbelpump, funkar det? Jag kan kolla... Ja, 12. Hallå. Alltså, jag tyckte det är sög i scen nu. Apex Legends. Får jag snabbskottan? Tack. Du har det? Ja, det har jag. Jag kör med dubbelpump. Går det? Det funkar det. Kan inte jag... Ja, ja det funkar om jag gör... Det funkar om jag gör tillräckligt snabbt. Jag hann aldrig köra dubbelpump. Alltså, när det fanns. Jag har typ bara gjort det 3 gånger. För jag var såhär borta och så. Jag tar huset här borta. Jag saknar dubbelpump. Jag har folk skjuta. Ja, det var jag. Jag skulle testa dubbelpump. Det gick inte. Tänkte. 25 år ung. Ja, det går för några om man gör det snabbt. Men, typ det är inte bench för några. Okej, okay, det är folk på här. Är det folk som har varit... Har någon varit i det huset jag är i? Nej. 25, jag känner mig jag som tror att vi dödade. Ja, det var säkert dom. Ja, det kan vi i bild. Ja, de är inte så bra på luta, för de har ju missat rätt många kister. Eller, det är många. Var det du som ändrade det, Freppe? Jag tror de gick för att pusha oss. Ni jävla skojare. Freppe, har du också lov? Har man det på Chalmers? Jag håller ett medkit. Han har en skild till... Ska jag ta medkit? Han har en mini eller något till mig. Jag behöver skild. Nej. Vänta om ni hittar shield, då tar det. Men... Jag bandage. Är ni lika gamla? Jag är 08. Jag är 07. Jag är 8. Jag vet inte vad 0 betyder. Jag förstår inte vad det betyder. Men det är så här, 08, då är man 10. Och 07, då är man 11 eller 12. Känner ni bara dem? Jag känner ingen här. Ni kan bli vänner. Heller. Jag bara kört mycket på oss. Det är så kul att få alla att bli vänner. Det här är första. Hörni, jag har en rift som vi kan rifta med. Vänta, vi kommer alltså ta min brasa, du och jag, Leon. Kom hit. Här. Vi tar en rift. Åh, oh, det är skar. Nice. Här, lägg ut den här, kan vi. Vänta. Ja, de hade. Ja, du där.
Vilken rift ska vi gå in i? När man föder man en 08, vet man det streamen? Ska vi rifta eller? Ja. Ja. Ska vi... Ja. Jag skulle gärna ha varit kvar huggit. 11. Jag har bara 400. Jag har 500. Jag har inte alls. Huggdöds du? Nej, jag menar vi, när man född, om man är 8, då är man 11. Vad säger man då? Man är en 11. Jag är 08. Man kan säga jag är en 11. Jag är 11. Inte jag heller. Kom till Santi, kom till Santi. Vänta, jag ska bara... Okej, jag har dragit. Jag skulle bara titta om det var något legend där. Åh, det fortsätter precis ner vid... Ja, vänta. Åh, han är precis här också. Hur många? En skål. Ja, jag riftar till att det var jättemånga för mig. Var är de? Jag ska köra. Är ni knockout? Bra. Jag finishar en kille. Ja, det är min kill. Är en högst upp, va? Jag tar. Där, det är en kille vi kan med. Hallå, det är en till kille, En till kille pushar. Jag fick han i luften! Kolla klippa! Hallå, kom! Såg ni? What the fuck hände? Du klipp. Hallå, kom! Utrion, den är min. Jag kommer. Vad sa du, Kebbe? Finisha. Kom igen. Jag kan hoppa. Nej, jag hade ju en... Jag trapp, jag kunde trappa då. Kolla han. Död. Vad sa du, Kebbe? Kebbe, sorry för kills. Jag har mest kills. Jag har kills till er. Kebbe, vad sa du innan? Jag behöver hjälp. Jag behöver hjälp, det är en kille bredvid han. Kommer, Kebbe. Vad sa du innan? Nej, det var ingen. Det är okej med mig. Jag fick en precis när han riftade. Så att han följde med min rift. Han är vid mig. Jag behöver hjälp. Får jag hans shotgun, snälla? Hallå, hjälp Kebbe! Hjälp mig! Mig med. Jag försöker dra för Kebbe. Är Kebbe under mig? Ja, vad fan, det var ju någon här. Där. Han pushar. Men alltså, ni måste verkligen hjälpa mig. Får jag hans pumpshotgun? Kan jag pussla upp en? Hallå, kom har igen, slå? Nej. Hallå? Vilken kille? Jag fick han? Nej. Bara en kill. Kebbe får... Kom upp till mig. Här är heavy-släpet. Och en blå. Och en legendary pop-shotgun, Kebbe. Hur kan Kebbe ha beast kills? Kebbe är en legendary shotgun. Lägg en pump-shotgun där. Hallå, det är någon vi tappar för dig. Det är någon vi tappar för dig. Han är här med mig. Nej! Finish inte! Ta! Fy fan, vilken save. Alltså, vad pushar alla er? Jag har rift sen. Jag ramlade ner. Jag bara sätter mig och hela mitt medkit. Kebbe. Jag vann då. Hur bra loot har du? Ja, kan ni komma? Kebbe, jag vann då har ammo. Jag har ingenting. Jag fick få ammo. Snälla, kan jag få ammo? Ja, Kebbe har mycket. Jag kan ta riften och hålla den. Kan jag få ammo? Ja, jag la hälften. Oh, sorry. Jag har 800, så där. Har någon, vad heter det, heals till mig? Eller, vill du ha heavy sniper eller dig? Nej, jag kan ta den här, det är lugnt. Hallå, vänta lite, vänta. Har någon material till mig? Rifta nu. Glöm inte, Kebbe. Alla pratar. Kebbe. Ja, men jag behöver... ska vi gå för hoppet på... När vi riftar med den där killen så knockar jag precis. Ja, det är så, det är sjukt. Riften. Här är ett drop. Savage, klart jag kommer ihåg dig. Alltså, Kebbe, jag vill inte save dig då.
Tjena kebabmannen. Jag vet hela saken. Oh, bra, bra medkit. Jag kan hålla medkitet. Det här medkitet dricker jag. Jag dricker minis. Kan vi köra fadmin sen? Ja, antagligen Tromberg. Jag har... Här Kevin, det ligger en heavy sniper där ute. Nice. Vi tar den här, har någon rockets? Jag kan kolla, nej. Ja, två. Förra gången körde vi Kebba, han fick 7 kills. Ja, jag har 4. Jag har 3. Ja, ni carry är med nu. Ja, men Kebbe, hade du material? Nej, typ ingenting. Har du någon snipe-ambo? Nej, okej. Nej, han har inte. Dreon, har du material till mig? Och då hör vi vilken dubb vi fick förra gången. Dubb, betyder det vinst? Oh, folk höger och höger. Här är folk! Jag ser. Kebba har bättre luften. Ta han längst bak. Jävlar vad han laggar. Ja, jag ser det. De laggar så. De laggar. De healar där bak. Det är kaos, ja det är kaos. Är det där jag ser nu? Det är en gift, en sabbens kille jag köper för dig. Minis! Bra, bra, let's go. Kaffe, har du minis? Eller, yes. Hallå. Han är taggad här uppe. Den som har dikel, skjut dikel och sen den andra skjuter sniper. Okej. Så tror jag att det kommer bli bra. Ja, jag försöker... Här. En skada, 157 kild. En laggar sönder. En laggar sönder. Hallå, kaffeskaden 157. Hallå, jag har 6 sniper. Det kan vi pusha. Kaffe, ge oss en lite sniper. Han är 10 HP, fan. Under, bakom dig, kaffe, bakom! Vem var för dig? Kaffe! Nej, en till! Han är låg! Kom igen! Jag tror att de blir sniper. Ja då! Go! Jag tror att de blir sniper. Det här är kaos alltså. Vad är sniper? Om du vinner, okay, du får 20 kronor. Nice. Jag tar begin med. Kevin får stream sniper efter matchen. Stream sniper dem? Nej, får jag stream sniper? Ja, om du klarar det. Ha! Nej, jag kommer död på en gång. Jag vågar inte testa. Den är min. Ligger det några shields eller medkits? Ja, bandage. Nej, jag har shields, Kevin. Kevin, tog du min hankare? Hallå, ge kaffe bara Nini. Han har 30 kilo. Men jag har. Ja, oj. Vad tror du med en digelvägen? Let's go, grabbar. Du, ta mig från mig. Ja, hallå, varsågod. Hallå, kan jag få rocket? Du kan ge... Jag kan kolla, jag har inga rockets. Du kan ge din Nini till kaffe för att han har 3 minis. Ja, men jag kan hålla Nini för jag har inget annat att hålla. Ja, du kan hålla rocket. Kebbe, det finns bandage. Och du kan hålla. Ja, men jag håller gärna minis. Ja, men har du rockets, Kebbe? Nej. Jag hade inte heller. Är det där, Tranberg? Det är fan hype, alltså. Hur många kills har vi? Jag har 2. Vi har typ 14, tror jag. Ser du? Om ni vill att någon ska räkna kills. Fy fan vad sjukt, Savage. 14 har vi. Åh, det är kille precis här uppe. Precis vid trädet. Ja, här uppe. Här! Ja, Kebbe. Ja, ni har 14. Hallå, ni glömde. Oj, det här var inte så bra. Nej. Hej, ni kan få en win. Men skjut inte sönder mig. Skjut inte sönder mig. Där uppe var min. Just det, jag har inte alls. Hörrni, jag har behöver rocket ammo till den. Här ligger rocket ammo. Här på mig. Hallå, vi. Jag behöver heal. Men du tog min då! Hallå, kaffe, kan jag få minis? Ja, men chilla. Snyggt.
Jag har 7 kills, jag behöver minis och crockets. Jag har droppat minis, varsågod. Och crockets. Det här är kaos, detta gamet. Jag har droppat rockets också. Jag vet, det här savage. Det här ligger en till mini om du behöver. Japp. Hallå, cozy. Jag kan kolla, jag tror att de känner... Okej, vänta på mig, vänta. Att en kille känner igen oss, för han... De spectatar oss. En heter miljon IQ gamer. Jag tror att de streamsnipar. Eller så är det för att vi har många kills. Jag har 7. Det är 3 som spectar. Hur gammal är jag? Du är väl 15? Det är en som spectar mig. Det är 2 som spectar mig nu. Okej, vi kommer ner så healar vi. Ja, vänta på mig. Ett folk snipar. Lägg den. Nej. Hallå, ni har 16 kills. Har ni 16 kills tillsammans? Rocket? Nej, jag hänger rockets där. Vad är detta för något? Nej. Alltså, jag tror vi vinner här. Det är vi mot 3 pers. Och förresten, vi kör med Kebbe. Alltså, om vi vinner detta så kommer det på YouTube. Jag har 7 kills. Ja, kommer det bli YouTube? Ja, om vi vinner. Okej, det ska vi vinna. Så ska vi vinna. Ja, och jag vill visa dem på mina kompisar som är svartsjuka. Jag ser. Det är dina kompisar svartsjuka. Vilka är dina kompisar? Jag ska göra som blir svartsjuka. Det är hela förskolan. Men då förstör du inte. Jag ska försöka. Är det en slåp? Slåp ligger här. Ser ni? Höger, north. Slåp. Jag tar. Men snipa! Jag pekar inte ens! Var är den? Han är här. Alltså jag blev inte ens, jag pikar inte ens. What? Slurp bakom oss. Hej, hallå, vänta. Hätta slurpen snabbt, stormen kommer. Nej men... Hallå, nej, de pushar. Vad är det, Kebbe? Alltså, nej! Kebbe, om du vinner här, ligger vi i läcken. Nej, snälla, bara skjuts över den där gamla väggen! Alltså, den stormen tog mig. Ja, det är bra. Men kan den då komma ut på YouTube? Ja, vi får se. Kanske. Ja, okay. Det är bra spelat.